Välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle titta in här i packeriet och hur det ser ut här på gården. Ja, som sagt var, välkomna till Sundhult. Idag tänkte jag att vi skulle titta in i vårt packeri här inne som vi har i stallet här. Det första vi kommer förbi då, det är att här inne så har vi möjlighet att tvätta händerna och så med en varmvattenberedare som man ska ha i anslutning till packeriet. Stänger vi den dörren och så går vi fram här. Här har vi också möjlighet att tvätta lite och så. En bänk precis utanför dörren till packeriet. Går vi in här så ser ni här att här har vi en dirty zone där vi har skiten, den mattan. Så längre än hit får inte skorna utifrån komma. Sedan måste man byta till de andra skorna eller byta beklädnad. Här kommer vi in med äggen ifrån tunneln. Och ställer på den här hyllan. Där vi också sätter dit ett datum. Längst upp här så har vi flak som vi använder när vi går ut i tunneln. Just nu så är inte äggen putsade. Annars så står det även tomma flak här. Eller tomma sådana här backar här också. Så nu får jag ta av mig skorna. Och byta till de speciella skorna för att ha här inne i packeriet. Vi har en dammsugare så vi kan städa av här inne hela tiden. Och nu är jag ju på andra sidan den här hyllan. Så vi kommer in till packeriet från ena hållet. Ställer hyllorna, äggen i hyllorna och så kan vi ta dem härifrån. Och här har vi markeringar som vi kan sätta på hyllorna. Sedan så att vi vet vilket datum de är värpta. Och så kan man se där också att vi har lite lager på flak och så där inne. Här är själva ytan då som vi använder när vi putsar äggen och sorterar äggen. Det måste vara ett packeri för att du ska få sortera äggen i storleksordning och säga small, medium, large och extra large. Man får inte tvätta äggen utan då putsar man istället med en sån här kloss och gör dem rena. Det är bara speciella packerier som får tvätta som kräver lite mer arbete och andra tillstånd. Mer om själva, innan vi går vidare där på den bänken. Mer här inne det är att vi har en AC så att vi kan få ner temperaturen på sommaren. Så att det håller en lagom temperatur. Vi har termometer så att vi kan övervaka och se att temperaturen verkligen är rätt. Vi har en rullgardin så att vi vet att inte solljuset kommer in och lyser på äggen. Och så har vi en ventilation som vi mekaniskt kan stänga och öppna där också. Tittar vi vidare då på själva när vi tar äggen från hyllan hit och arbetar med dem. Så ser vi här ett flak som har värpdatum den 20 och det är november så den 20 november. Gult flak där, det är ägg som sorteras bort. Om det är en spricka eller en liten skada eller något sådant i dem. Eftersom vi har ett packeri så har vi möjlighet att sälja dem till livsmedelsindustri. Här har vi möjlighet att väga äggen för att se vilken viktklass äggen har. Small, 53 för medium, 63 för large och är det över 73 så är det extra large. Och här har vi extra large nu när hönorna är nya så dimper det ner några extra sådana. Vi stämplar äggen med en producentkod som vi har för vår produktion av ägg här. Och så har vi en sån här lampa som man lyser äggen med för att se om det är några sprickor och så i äggen. Och man kan också se vad luftbubblan är. För det finns en luftbubbla som ska se om vi vänder på det ägget. För det brukar vara i den, jag tror inte ni kan se det där, men där är en luftbubbla där. I den trubbiga änden, och den, är den uppåt så håller äggen längre när du förvarar dem.
Vi ska dessutom kunna mäta hur stor, den får inte vara större än 6 mm den bubbla. Så därför hänger det en linjal här så att vi kan mäta att de inte är större än 6 mm bubblorna, luftbubblorna. Alla äggen som packas och sorteras, de förs in i en journal. Vi har en digital journal. Och i den journalen så skriver vi då in hur många ägg som är klassade som A, hur många ägg som är klassade som B. Och varje gång vi tar in ägg så noterar vi hur många ägg som kommer in och då vilka klasser det blir. Och sen när vi tar ut ur packeriet så noterar vi hur många som försvinner härifrån så att säga. De färdigpackade äggen, de hamnar sedan i de här äggbackarna. Här har vi B-ägg som vi har plockat bort sedan tidigare. Som vi då har, kan sälja. Här är färdigsorterade flak. Som är, vi har dem osorterade just nu från small till large. Och då ska man ha en etikett där det framgår alla de här data. Att, hur mycket det väger, minsta nettovikt. Hur det ska förvaras har vi skrivit dit. Producentkoden är att vi i Sundhult har en speciell producentkod för våra höns. Och sen så står det att det är ett speciellt ID-nummer för packeriet också. Så där hamnar de färdiga äggen och sen så skeppar vi iväg dem till gårdsbutik, rekoring eller vad det nu kan vara för dit vi säljer. Det ska gå hålla rent och snyggt. Det ska finnas så att man kan slänga. Vi har en soptunna där. Som sagt, att tvätta händerna utanför. Där ser man det ljuset som ska fånga flugor. Vi har musfällor och så att vi kan hålla reda på det. Ja, vi kan fånga insekter med flugsmällar också. Vi har en hasp här också. Som är en guide på, eller en beskrivning på hur vi hanterar äggen i packeriet. Och vad vi gör exempelvis om vi får salmonella. För vi måste ju testa för salmonella när vi har packeri. Vi har 10 pack här också med en etikett på. Och det är ganska noga med vilken text som är på de här etiketterna. Vi hade från början så stod det från frigående höns. Men det fick vi inte ha frigående höns utomhus. Utan då ska det stå från utehöns istället. Det står exakt lydelse i de regelverken som finns för de här etiketterna. Och så att det är lite noggrant med exakt lydelse på dem. Om man ska följa regelverken till punkt och prickar. Ganska tomt i vårt lager just nu eftersom vi har så stor omsättning. Vi säljer ju på rekoring och det tar slut så fort vi lägger ut en veckas, nästa veckas rekoring så är det redan uppbokat alltihopa. Så att nu är det tisdag här, onsdag, torsdag så kommer det vara tomt igen på lagret. Ja, och så har vi prov och dokumentation på att vi har ekologiskt foder. Eftersom det står på etiketterna så måste vi ha papper på att vi har det. Vi har, för vår egen del då, så har vi papper på att vi har gjort salmonellaprov på våra höns. Så gör vi med packeriet i Sundhult.